Oj, vilken jävla röst. God morgon. God morgon. Tja. God morgon. God morgon. Inte mosa. Jo, inte. Sitter vi och käkar frukost. Mm. Kolla vad hon har gjort fint här, min fru. Mm-hmm. Kan inte knäcka det, är gott. Det är viktigt att på dagen. Mm-hmm. Igår skulle vi åka skridskor, men det sket sig totalt. Mm-hmm. Ja. Den mamma cykel är totalt stulen. Ja, den också. Fast vem som snott den, det vet vi ju redan, så att det är lugnt. Vi såg ju hela skiten. Det var egentligen att kräva tillbaka den. Men nu vill inte göra det. Nej. De kanske kommer tillbaka med den själva. Ja, vi vill bara låna den. Så. Mm. Jo, men som sagt, jag skiter i vilket. Men som sagt, vi käkar frukost. Och sen ska vi... Du ska ringa mormor, va? Och fixa skjuts. Tack. Jag tror vi kommer få gå. Nej. Men hon sa igår att hon skulle köra oss. Hon nickade till Lilo. Ja, hon gjorde det. Skitsamma. Oavsett ska åka skridskor i alla fall. Ja. Jag går aldrig så. Får vi se hur mycket du har lärt dig från i måndags när du åkte skridskor. Eller tisdags eller när fasken det var. Mm. Mm. Går mycket. Jajamän. Så får åka på. Men först äter vi frukost. Mm. Skynda! Så, nu har jag inte med henne också. Lungkapaciteten är ju nog inte top notch på den där, alltså. Show me what you got. Jag vill göra det. Ljusen rör sig snart, liksom. Så gör man. Nej. Ta-da. Du gick ju nära. Nej. Börjar vi bli färdiga? Ja. Ni vill ju inte ha frukten som jag skär upp. Nej, den är inte hemmaodlad, så då är det inget gott. Vi kan inte kasta det. Ja. Hon har en spyrink. Mm, typ så. Nej, jag både en doktorsugor, en doktorsugor. Ska vi testa värre den här? Nej. Jag har sagt det så många gånger förut. Fy fan vad jag hatar att gå. Jag med. Det är tungt. Det är jag med. Ja, jag vet att du hatar att gå. Men så jag tydligen håll. Har du håll? Ja. Tydligen. Åh. Vi kan byta om du vill. Ja. Du tar det som träningspass eller? Fucking stridsmaskin. Jag sökte förr när jag gått den här vägen. Jag vet att ni kollar på den här hela videon också. Jag bär. Du bär. Åh. Hinner ju få ont i fötterna innan man är framme, för fan. Tutti-rutti-rutt. Hej. Vad är det för gott? Åh, äntligen framme typ. Yay.
Om vi springer runt på andra sidan på en gång så kanske vi hinner få en sån där ställning. ICA Maxi Arena. Då kör vi då. Jaha då. Den där, hon har inte börjat åka, hon är redan slut. Titt, titt, hej hej. Går det bra? Vilken fart du har idag. Vad duktig du är. Om pappa håller i den, kan inte du prova åka själv då? Om pappa håller i stången, kan du inte prova utan stången en gång? Nej! Jo, kan vi prova. Jag håller i handen. Håller i handen så hoppar vi utan stången. Men håll i stången också. Ta med stången. Nu börjar man få in där. Ja, vad gör du då? Ja, jag ska här. Som en riktig hockeyspelare sitter och väntar på isen, vet du. Och sen... ja. Nu kommer hon. Full fart framåt. Vad duktig du är. Jag tror att du hade fixat utan att hålla i dig nu. Du är inte bort från dig. Nej. Tror du inte det? Vi får åka till mig baklänges här. Här, rundtur med Lilo. Du har blivit så duktig. Hon fortsätter åka då. Ja, vi åker ett varv till då. Du är skitduktig. Ska du fortsätta åka här? Ja, då tar vi ett varv till då. Upp och stå. Kan vi tillägga att det här är del 2? Åh, det var inte min dag idag, så jag är publik. Du är publik. Du är alltid publik. Alltid publik. Jag gör aldrig någonting. Helt dryg du var. Du är så duktig när du väl vill. Ha ha ha!
Löst det. Åk efter pappa då. Prova det eller? Åk till pappa. Stanna. Bra! Nej, hon måste ju ha ett mål. Jag kör inte lite, så stilla då. Så, och sen åker du till pappa. Woo! Du är så nära. Och så till pappa. Pappa rör sig inte. Skridskor två gånger i ditt liv. Är du med? Du är sjukt duktig. Oj, oj, piruett! Ta ett varv till! Ett varv till! Så ta ett varv till så blir det sista nu då. Sen börjar hockeygrabbarna komma tror jag. Så! Nu tror jag... Fan, men vi är färdiga för idag va? Det tror jag hon också tycker. Tja! Hjälp mig! Nej. Hjälp mig! Hallå? Du kom ju upp till slut. Det var en jävla tur det. Åh. Oj, oj, oj. Teamfight. Eller brofit, eller vad säger man? Jag har hittat någon som är helt jäkla slut. Och inte är det hon i alla fall. Nu får du ta upp. Ja, jag åker nästa gång. Hon på igen. Det är dunder suddigt. Lotus, ska vi upp och gå hem eller? Jävla. Oj oj. Hon överlevde nästan. Vad försvinner? Hon kryper in den där vägen. Ja, och så kommer hon där.